Graham Brothers on pitänyt kone for two girls. On heti kiva. On semmoinen, jaa, hotellissa on niitä. Ja pettymyt, vaan itse speciality surprise. Juli Daali on se Jag har kommit hem men det för att jag inte ska på något hotell eller jobba inte alls. Jag ska ju vara hemma förstås. Men som sagt, alltså bara övernatta hemma. För annars är vi ju runt omkring här också. Där finns också en del liksom, runt Åbo också. En massa, alltså resor också. Och alla möjliga. Men alla andra kommer, eller andra är... Alex åker ju hem idag. Nej, förutom Alexander från Danmark, han kommer inte. För han ska åka hem idag. Han ska åka hem idag. Han måste vara imorgon i Danmark. Så. Ja. Jo, visst. Alltså vi andra kommer, vi kommer nu halva tid, så det är så bra. Ja. Alltså det där, jag kommer, de här andra, de kommer nog dit på förmiddagen, men det där, jag kommer lite senare därför att min pojkvän åker med ett tåg som har gått 16-18 och jag vill vara lite med honom här i Skottgilles, så därför kommer jag lite närmare kväll till dit, så att se imorgon tillbaka. Ja, så att kanske 3 april, för då är det fortfarande där. Nej, jag menar 3 april, alltså i övermorgon. Ja, för att det där jag kommer själv att, eller när du kan ju förstås också möta de andra, men då är jag inte där. Jag kommer först på kvällen till Åbo. Ja. Jag vet inte exakt när vi kommer, men jag får väl återkomma med det där. Ja, det kommer jag också ha. Jo, men det blir roligt. Och sen 3 april också, alltså i övermorgon. Sen är vi helt och hållet. Hela dagen och 4 april också hela dagen. Ja. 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 Det är bra. Och de andra också där. Jag vet inte. Ja, jag ringer sen när jag kommer. Yo. Okay. Yo. See you.
var trevlig han. Nej, ja, han är 16, nästan 16 år gammal. Ja. Jag tycker han ska ha en YouTube-konto. Han tänkte göra det. Det gäller bara att få till ett bra namn bara. Ja, det måste, man måste hitta på något bra smäckan. Ja. Ja, vi är i Hagnäs. Ja. Det var härifrån vi kom. Längre österut än så har jag inte åkt faktiskt. Aha. Så här blir det spännande. Snart kommer vi ut ur tunneln. Det var ju från Sörnäs till Sverige. Det är spännande. Ja, det blir så. Och det där snabbt blir sitt helt annat, helt annat också. Det är nära. Mm. Sen om den där dörren är öppen fortfarande, vi hade varit en sån musik av inte. För mig är det lugnt. Fast det kanske är det. Ja, jag brukar inte filma hotellhissar själv, sådär. Ja. Speciellt när det är bara moderna eller coola hissar, det är inte så intressant hela tiden. Jag vill bara ta gamla hissar som barn och slir eller något sådär. Ja, ja. Jag har gamla också naturligtvis. Nej, herregud, jag får inte bädda vad man fick där. Jag har nog sådana här vänner som man går där. Sådana här buskar. Man vet sen har vi filmat de stationshästar vi har sett på Hagnäs också. Jag har inte filmat på Sörnäs. Kan vi filma lite stationshästar kanske om vi har tid? Fast först vill vi köra tågfilmer förstås. Kan vi göra när jag är klar där? Östercentrum främst. Ja, men när vi når fram till Mellingsbacken så kan vi filma lite där och sen så drar vi till Östercentrum och så filmar där när vi byter. Oh wow! Så var det ganska långt över den bron. Häftigt. Så parallellt här. Brände är en sån här ö. Det är en hel stadsdel. Det är en ny station som kom hit. Det var Sörnäs. Var det Brändö eller vad? Jag vet inte. Ja, men om Sörnäs och Brändö. När öppnades den här då? 2006 eller 2006. Okej. Okay. Jag törs inte rita kameran dig för det är så många som sitter här. Det är en del av ett projekt här du ska bygga. Det är en ny stadsdel. Jaha. I framtiden. Nice. Ja, det ser ut som det. Svamp. Påminner om svamp i Örebro. Ja. Om du har sett den. Det är härlig tågtur, precis som det ska vara. Okej. Och Östercentrum.
Trevligt liten ställe. Namnet bränner får man ju tänka på brännande mandlar och konstant. Jag vet. Inglasat modern station. Ja, de har blivit. Det är sånt. Det är hela den här inglasen. Jag byggde om det här för ett tag sedan. Ekodiskare. Jaha. Hur snabbt går de då? Nej, det är inte de snabbaste. Jag tror att de snabbaste var ju på den här... Tuturu? Tammerfors. Det här är inte de snabbaste, men här är den högsta. 26. Den här stationen verkar vara överdäckad. Ja, här visst. Här tonen ska den inte komma. Herttoniemi. Herttonies. Bygger ut stationen eller med en längre plattform? Ja, som renoverar. Östra centrum är fortfarande en grott. Man ser det. Det var det jag fristade för några månader sedan när jag var senast på kvinnan. Synd att de ska renovera alla stationer här omkring, tycker jag. Det är ju så i Stockholm, håller på att renovera Hötorgets biljetthall. En av de vackraste 50-talsstationerna som jag tycker. Tråkigt, men var det ju stället. Modernisering, begravning, så att det är
Det var ju, Hötorget var ju en station för tunnelbanans första linje 1 oktober 1950. Så jag tycker ju så himla synd att de skulle göra, renovera bort något sånt klassiskt. Kommer ju likna T-centralen södra eller norra menar jag. Eller Östermalms torgs biljetthalla. Det är ju tråkigt. Det är faktiskt tråkigt. Likadant som alla andra. Mm. Jag tror det är depån. Det är bra, det är triangelspår. Ja, det är ju två plattformar så att man kan skilja dem åt, va? Ja. Eller det här är bara en plattform, ser det ut som. Så är det två där. På så sätt kan två tåg från olika håll komma in samtidigt utan att behöva vänta på att plattformen är lediga. Sånt gillar jag. Jag tror att det här är järnvägsstadion. Jag tror att det skulle motsvara att läsa på det är som Slussen nästan. Nej, jag tror Kampen är Slussen eftersom det är en bussterminal där. Slussen är jättemånga resenärer från Nacka och Värmdö som kommer till Slussen. Så det blir överfullt gärna in till T-centralen och fortsätter sedan. Fast det är väl en jättestor bussterminal här också då? Den är stor, den är på Kampen. Men här i Östra centrum, vad har de här då? Köpcentrum, tror du den är öppet idag? Kanske man ska kolla hissarna där. Vad heter du, sa de? Vad heter du, sa de? Kanske har någon intressant hiss för att filmas. Irriterande kompressor.
Till min tredje utgång. Här tror jag ska man filma hissar. Här. Jo, här kan man också. Det är en station. Ännu en hiss. Jo. Tre hissar. Ja, ska du också filmas. Ja. Perfekt, inom halvtimman. Men han kommer att ta på en halvtimmes gräns. Sen slutar han spela in per automatik. Och då blir nog batteriet ganska varmt. Ja. Eller processorn. Som min. Jag tror jag aldrig filmat längre än 22 minuter. Själv är man ju tvungen att klippa klister på grund av det här taket. Jag filmar ju, ibland filmar jag ju rätt så långa tågfärder också. Ja, man måste göra det också. Det är det jag gör med. Jag kan ju klippa till exempel när tåget står och väntar. No. Men det finns ju en del här också. No. Ja, det var det här som öppnades 1988. Alltså det här. Jaha, står ju vänner här på plattformen här.